jag måste. Okej, okay. Det var så bra. Oh! Ja, är det går inte in på point eller? Tror jag ska ge. Apan håller på med fulheter. Bara spräng deras. Nu kommer apan. Apan dör. Vad gör han? Genji dör. Ena mig död, andra mig död. Vad Genji? En apa till höger. Genji död. Nej! Nej! Vad fan är det som McCree? Ja, jag han. Akta nu, akta bakom. Ja. Nerf this. Hon dog innan, hon hann inte. Så jävla obvious. No, Martin, you killed. Jag kan inte göra någonting. Jag fick inget dash reset på den här, men jag attackerade. Nej. Åh, oh, fuck! Man ser bara Road Dogg hooka med dig. Tori. Ja, oh, fick deras soldier, eller vad säger jag? Deras... Ja, oh, nu är jag! Jävla damn! Åh, men! Bakom oss! Fick deras mig. Vänta, vad fan är... Han upp! Ja. Men inte att jag ska ulta. Sen jag alltid ultar varje gång. Ja, fick henne. Vad är hon? Ja, du fick henne. Ja, ja. Hon är typ ur sin suit. Kommer runt bak igen. Nej, det gör hon inte. Hon kommer inte överleva. Nej! Alltså det är så bullshit så det är helt sinnessjukt den hook. Jag bara kan inte svetta dig. Fuck. My life. Och nu rättar den. Eller vad sa hon det var på den? Ja, för sent. Vilken nytta. Nu är jag helt out of position. Retreat! Du håller fortfarande upp och håller dem. Mahila. Okay.
Du ska inte komma undan. Ja, det är lugnt. Ja, ja, jag är med. Jag var helt beredd på att dra min... Okej. Jag såg inte att du hade bytt till... Åh, jävla. Jag var där. De har sniper nu, eller? Nej, det är Anna som... Nu pushar de bara bort oss som side. Solde till höger. Han är i trappan. Han gick upp i trappan igen. Han är i trappan. Han kommer även bakom oss. Han springer runt huset. Han kommer komma bakom oss. Duff var beredd. Han är i fönstret. Ja, jag fick, Pusha dem. Sätt till när de pushar. Alltså vi måste göra någonting åt den där solen. Han slut själv. Pusha dem. Han är låg, han har backat nu. Men han kommer nog tillbaka. Nej, han fick mig. Ja, fan. Så ni är där uppe. Vad är han nu då? Ska vi... Han är fortfarande i byggnaden här vid sidan. Den som är bara... Fick. Han ultar bakom oss. Fan, hoppa ner. Dör. Han ser också bakom oss nu, bara så ni vet. Ja. Han är mitt död. Bland oss. Jävla mig. Cool, är död. Åh, snygg! Fan, jag fick nästan han också.